summera matchen som helhet, som vi börjar med första halvlek? Ja, jag är väldigt nöjd med första halvlek. Då tycker jag att vi kontrollerar matchen på ett bra sätt, bortsett från kanske sista femminutersperioden. Annars var vi stabila och ledde rättvist med 1-0 i paus. Sen kändes det som att de kom ut som ett helt annat lag, att ni inte riktigt var beredda på det till andra. Håller du med? Jag tycker att vi börjar andra helt okej. Första 1,5 minuter så är det ju så att vi ger bort bollen enkelt på egen planhalva, och HIF får kvittera och får en väldig energi av det, och vi blir lite oreda i laget en period och får liksom inte kommit rätt i våra positioner, för de har gjort 2-1 och sen börjar vi liksom göra vad vi ska igen, och så vrider vi över det till våran fördel igen. Så att egentligen stora delar jag är nöjd med. Det är korta perioder som jag är missnöjd med. Vad är det som gör att ni kan vända på deras vändning då? För det är ju ändå lurigt att hamna i ett underläge här när de vänder till 2-1-ledning. Ja, väl inkört grundspel. Så fort vi liksom kommer in på det spåret igen så sitter saker och ting på ett rätt så bra sätt. Plus en härlig moral såklart. Utav spelarna så har vi hyllat Simon Lundevall. Vad är din kommentar om hans match? En fantastisk match. En fortsättning på det han gjorde i slutet på våren och det han gjort under sommaruppehållet också. Så det är jätteroligt verkligen. Och betydelsen av att få börja så här efter det långa uppehållet? Ja, den är såklart stor. Grattis. Tack. Magnus Haglund där med kommentarerna.